Sopor är en stor del i världens miljöproblem. Uppemot 30% av det som slängs i återvinningskärl idag slängs fel och över 60% av det som slängs i hushållens restavfall skulle kunna återvinnas istället för att eldas upp. Att hantera dessa förpackningar och tidningar som hamnar i restavfallet kostar Sveriges kommuner cirka 1,5 miljard kronor varje år. Källsort finns till för att lösa problemen med en bristfällig avfallskedja. Filip är en av de som bor i det första huset där källsort implementerats. Med källsort och sensorer i sopkärlen kan Filip se fyllnadsnivå för de olika kärlen redan innan han går till sitt soprum och när nästa tömning sker. På så sätt kan han planera vilka sopor han tar med sig. I soprummet blippar Filip sin tagg innan han slänger soporna. Redan existerande AI-teknik och sensorerna i kärlen känner av vad Filip slänger och ger honom feedback på om han slänger rätt eller inte. Datan om hur invånarna i staden slänger samlas in och kan användas för att identifiera sopmönster, rikta insatser och ge långsiktig feedback till invånarna. Vad är egentligen tanken med källsort? Tanken med källsort är att det ska öka folks motivation att vilja källsortera, men även underlätta för dem att göra det. Det ska även göra det möjligt i Göteborg att inrikta insatser på specifika områden där det upplevs som större problem. Vill du utveckla lite vad Göteborgs stad tjänar på det här? Med källsort så kommer andelen restavfall att minskas, men det kommer även öka kvaliteten på de sorterade soporna, vilket sänker Göteborgs stads kostnader för hantering. Dessutom så kommer källsort samla in data på en individnivå, vilket möjliggör punktinsatser mot områden där det är ett större problem. Men hur ska källsort finansieras egentligen? Med källsort så minskar kostnaderna för flera av de aktörer som verkar i avfallshanteringskedjan. Det kommer ge stora incitament till att investera i denna lösning. I den tillhörande källsort-appen kan du se ditt klimatavtryck och följa hur mycket du slänger och om du slänger rätt. Här kan du även bjuda in dina vänner till att använda källsort. När fler använder appen ökar dess värde då du kan se hur mycket du slänger i jämförelse med de som bor i ditt område och också tävla mot dem. Kanske blir det du som hamnar på topplistan över de som slänger bäst i ditt hus. I appen kan du även söka information om var du ska slänga ditt avfall för produkter du är osäker på. Där kommer du också kunna samla troféer och utmana dina vänner för att se vem av er som egentligen slänger mest Greta-vänligt. Dessa nätverkseffekter kommer hjälpa till att sprida appen. Källsort bidrar till ett mer hållbart Göteborg. För alla.